Jag svär på allt, jag kommer komma tillbaka och visa er. Åh, oh, han har inte kommit tillbaka. Än idag har han inte kommit tillbaka. Hej och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Lisa Ajax. Hello. Välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Jättekul att vara här. Och vi ska laga mat. Ja. Vi ska göra en riktigt god nudelwok med kycklingköttbullar. Mm. Har du gjort Gud, det någon gång? Nej, har inte det. Så det här är första gången. Men det ser väldigt gott ut redan nu. Det kommer bli otroligt gott. Och har du ätit? Nej, gud, jag är vrålhungrig. Jag har ätit lite yoghurt. Perfekt, för det här är en stor måltid. Okay. Men den går snabbt och den är otroligt god. Så, nu kör vi. Let's go. Okej, super. Vi kan ju börja med att du finhackar chilin. Så tar jag vitlöken. Perfekt. Okej, det här är min lilla kniv då. Mm. Och vi tog halva, va? Exakt, vi kör halva så det inte blir för starkt då. Nej, precis. Har du någon gång varit utomlands och typ beställt något som har varit så där svinstarkt? Ja, Thailand. Och då var jag vegan dessutom i en period. Och så beställde jag in någon så här grön curry eller någonting. Och så frågade jag innan, hör för mig, om den var spicy liksom. Och då tyckte de att det skulle den inte vara, men nej, kunde inte äta upp. Alltså jag tror jag åt kanske 3 tuggor, det var så pinsamt. Åh jävlar. Och sen så bara började man svätta som fan, eller hur? Ja, nej, men har du varit vegan tidigare? Ja, jag var det i typ 3-4 månader. Pallar du inte längre eller? Nej, alltså jag var så sugen på allt möjligt liksom. Ska vi i med det här nu, här? Ja, exakt. Och sen så tyckte jag det blev för dyrt. Jag hade ju bara tänkt att vara vegan i typ en månad. Jag bara för att testa på. Ja, för jag såg den här, vad heter Game Changers. Ja. Så sjukt, när du satt och berättade det här så tänkte jag i mitt huvud. Jag bara, jag ska fråga om hon blev vegan bara för att hon såg den. Saken är den, det är många som blev det. Ja, ja, ja. Jag har ju lärt mig mycket. Mm. Och typ så här, ja men att i så här röda godisar så är det liksom små löss som ger färgen. Det hade ju ingen aning om. Shit. Men hur ser det ut annars då när du vanligtvis när du är hemma? Brukar du laga maten eller beställer du hem? Nej, men jag lagar oftast. Sen absolut att jag beställer hem. Vad brukar det bli om du beställer? Thai älskar jag. Det är... Hur ser din frulle ut? Äter du samma varje dag eller? Jag vet att du inte äter ägg. Nej, ägg äter jag inte. Och oftast äter jag ganska lite frukost. Och sen blir det oftast att jag äter en tidigare lunch. Okej. Jag kan äta lunch vid liksom 10:30. Det är så pass. Och då går du upp supertidigt eller? Nej, men jag äter inte så mycket. Nej, exakt. Det är därför. Men det är roligare att äta i sådana fall en god lunch. Som idag när jag visste såhär, nu ska vi laga god mat, så vill jag ju spara mig så att det jag är hungrig. Du har ett glas vatten bara. Men nu har vi slängt ner chili, vitlök, ingefära, lite röd currypasta och soja i den här färsen. Vad vi gör nu är att jag kommer krydda med lite salt, peppar och oregano. Och sen ska vi forma det till köttbullar och såklart ströbröd. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Du har ju hållit på med musik nästan typ hela livet, eller hur? Jag har ju alltid sjungit hemma och mamma filmade mig från att jag typ var 2 år liksom. Är det sant? Kunde börja prata. Och det är så roliga klipp när jag är yngre så här. Så om jag sitter och leker och sen så ser jag att mamma kommer med kameran, så direkt då så börjar jag ju sjunga någonting. Jag trodde liksom att man ska alltid sjunga när kameran kommer. Så du var liksom i showbusiness redan när du var 2? Ja, och hade mina egna shower och sådär. Men det var faktiskt min farfar som sa till min mamma att de måste göra någonting med mig. Varför då? Och då var jag 4. Märkte av det eller? Ja, han hörde det. Var han musikalisk eller är han? Ja, så då började jag
i en barnkör. Men det var inte min grej. För jag var så himla blyg. Aha. Så att jag bara satt där typ. Och mamma såg att jag ville inte vara där. Så då slutade jag. Hon är en solartist. Ja. Solartist. Ja men typ. Så att då hittade hon en annons med en sångpedagog. Och det var där jag då började när jag var 6 år. Okej. Okay. Skulle fylla 7. Då började du väl också, det är i samma stadie som man typ började i grundskolan, ish. Ja, ja men precis. Ungefär. Och ja. Då är det så här mycket sång och såna grejer. Mm. Var du den som alltid fick sjunga, du vet, typ så här? Om det var så här Lucia alltså, eller whatever. Jag var ju så himla blyg. Ah, så okay. Att även fast folk frågade så ville jag ju gärna inte göra det. Och jag var absolut inte den som syntes och hördes mest. Jag ville inte att folk skulle tro att jag trodde att jag var bra. Lite aha. Den. Gick du i vanlig skola eller var det en musikinriktad skola? Alltså? Jag gick i en vanlig skola som hade då musikklasser. Mer musikklasser än bara en vanlig ja. Skola? Okay. De hade kanske musik en gång i veckan. Och vi hade kanske nästan varje dag. Okay. 4 gånger i veckan. För att komma in i en sån måste man typ bli antagen på något sätt. Då, det är så. Då söker man in. Får man gå på någon sån audition då? Mm. Är det så? Så vad fick du göra? Nej men då fick man ju bara ställa sig där och, och sjunga. Alltså du, jag har så en rolig historia. När jag gick i typ så här 5:an eller 6:an så hade vi en musiklärare som tog över från den gamla musikläraren. Och en dag så tog hon in alla oss en efter en och så sa hon, satt hon så här på en stol. Så här lutade tillbaka så med händerna i kors. Hon bara, varsågod sätta dig smile. Jag bara okej, sätta. Hon bara, sjung något för mig. Och du vet, alla klasskamrater står i en jävla kö utanför dörren så här och väntar på att bli inskickade. Så jag vet att de hör. Nej. För att jag har ju stått där och hört någon annan sjunga, du vet. Och jag bara så här, tog in för kung och fosterland. Och hon bara så här, kolla på mig. Hon bara, ja du kan kalla in nästa. Nej, jag bara, nej vilken klass var det? Jag gick kring 5:an, 6:an. Nej men gud. Så då visste jag bara, okej. Okay. Du vet, jag hade 5 drömmar när jag var liten. Och en av dem var att bli artist. Direkt när jag kom hem, jag bara. Ett streck över den. Ja, 100%. Nej, men, men vad fick dig att söka till Idol? Jag hade alltid sagt att jag skulle söka. Och typ så här, ja, det är så. När jag var yngre att jag skulle vinna Idol liksom. Fast du var liksom blyg och så. Alltså första gången jag stod på scen, då var jag inte bekväm såklart. Nej. Men det var ju verkligen en övningssak och kom fram ju mer jag stod på scen. Idol på den tiden såg väldigt annorlunda ut än vad det är idag, eller? Alltså ungefär samma kanske. Men det året, var det 10-årsjubileum de hade då? Ja det var väl, det var väl 2004 första va? Jag har ingen aning men jag har en vän som var med där och skämde ut sitt liv. 2004? Eller nej, någon annan idol. Nej. Du vet, han var sån som trodde att han var skitbra på att rappa. Och han fick inte ens vara med i programmet. Du vet vad han var med i. Du vet om slutkommentaren. Du vet när texten går. Så står han där och bara rappa. Och de bara, nej tyvärr, du går inte vidare. Och sen han bara, okej, vi får se. Jag svär på allt, jag kommer komma tillbaka och visa er. Och han har inte kommit tillbaka. Än idag har han inte kommit tillbaka. Vad vi kommer göra nu, det är att vi kommer slänga ner nudlarna här i. Och sen kommer vi även slänga ner grönsakerna här i. Och blanda ihop allt det här till en skön liten kompott. Alltså jag är så hungrig nu. Okej, då var vi färdiga med den här fina nudelwoken med kycklingköttbullar. Det ser nice ut va? Otroligt nice. Mm. Och det doftar fint. Mm. Det är en massa härliga ingredienser här i. Och jag är vrålhungrig. Jag är du också? Ja. Ja, jag tycker vi käkar. Let's go. Du får börja smaka. Får jag börja smaka? Mm. Mm, men gud vad gott. Wow. Så det var godkänt. Ja gud, ja, det här måste det var jag... Lisa approved. Mm, det här måste jag laga. Ska jag säga att jag kommer på receptet själv. Du delar ju på Instagram en rätt som jag hade, som jag har lagat. Det var exakt. Den här pastan med mozzarella och kalkone bacon. Var det nice? Den var jättegod. Fan vad kul. Men mitt problem är ju
alltså sötsaker, godis. Men samtidigt så är jag ofta så här att jag inte äter under veckodagarna. Och sen så börjar typ att jag får ha en dag i veckan. Ja. Men till slut så blir det en helg i veckan och sen så bara, men jag tar en liten chokladbit där och sen... Vad är favoriten? Är det choklad eller är det godis? Allt. Jag kan inte välja. Alltså... Allt. Plus nu är du förhållande, eller hur? Mm. Så jag kan tänka mig att det blir ännu mer då, eller? Ja. Ja, men det blir det. Men det som är så bra är att han är så himla så här, tränar och vill äta bra. Okay. Så att vi pushar ju varandra på det sättet och nu faktiskt så har vi 2 veckor utan socker. Och det är ju smartare egentligen, alltså fokuserar du bara på 1 vecka åt taget. Det spelar inte roll om det handlar om att du vill avvänja dig från socker eller bara komma igång och träna eller vad som helst. Om man bara börjar med 1 vecka i taget så märker man ju att shit, okej, fan, jag klarade 1 vecka, det var inte så jobbigt. Låt mig testa och ge det ett försök nästa vecka också. Mm. För att om man direkt tänker så här, typ klassiska nyårslöften. Åh, 2021 exakt. Ska jag göra det här. Mm. Tänker man här plötsligt, okej, shit, det är 12 månader. Mm. Det är 52 veckor jag ska hålla mig till det här jag har lovat. Mm. Du vet, helt plötsligt så ser det berget ut att vara typ så här för högt framför dig och du pallar inte. Mm. Så det är därför det är smartare egentligen att ta det så här, dag för dag eller vecka för vecka typ. Mm. Det är väldigt mycket så här, bara känslan som jag har själv, att jag känner att jag mår ju bättre utan att äta så mycket socker. Men jag kommer aldrig ta bort det helt heller. Nej, man ska inte ha en relation med mat där man tar bort något helt. Det är många som skriver till mig typ så här, men vad tycker du om NCHF och vad tycker du om det här? Och häromdagen var det någon som skrev, jag ska hoppa på den här banandieten. Har du något tips? Vad är det? Jag bara, vad ska du göra? Han bara, men jag ska bara äta bananer i liksom någon vecka. Men, jag bara, hoppa av den dieten nu. Visst, alltså vissa dieter funkar säkert för vissa människor. Jag säger inte att de inte gör det. Men det finns ingen anledning att exkludera saker. Vet, det finns ingen anledning att ta bort kolhydrater helt eller ta bort fett helt eller du vet så här, ha en balans och ha att alltid tänka långsiktigt. Mm. Livet är ett maraton, det är inget spurtlopp. Du ska inte liksom tänka så här, jag måste äta nyttigt varje jävla dag. Du kommer att krascha. Mm. Det gjorde jag. När jag var typ 20 så blev jag helt manisk och jag bara tänkte så här i mitt huvud, jag ska ta 1 gram fett på kroppen och då måste jag ju bara äta kyckling, tonfisk och kvarg, vilket jag gjorde. Jag åt inte 1 gram socker på typ 3-4 månader. Åh, herregud. Och visst, jag blev helt rippad, men inombords så mådde jag inte så bra. Nej. Sen en dag så bara vräkte jag i mig en massa kolhydrater. Åh, jag bara gick till macken och köpte typ en grillad korv eller något. Sen så bara spårade ur och så slutade det med att jag typ så ville spy och sånt, du vet. Så, så jag vet ju exakt hur det är att ha... Ja, men att hålla på och utveckla en dålig relation med mat. Typ. Precis, det blir tydligen en ätstörning till slut. Mm. Och det är det som är så himla farligt. Och jag vet ju att så här, jag är lite känslig för sånt. Och måste verkligen tänka till att inte just så här, lägga för mycket värdering vid vad jag äter. Men samtidigt så vill jag inte ignorera det helt. Det ska ju vara en bra kombo mellan att vara hälsosam och liksom... Exakt, och leva lite. Ja, precis. Men jag tycker att vi är på god väg i alla fall att hitta det. Sen, men vad nice. Och det är så konstigt typ, eller det är väl inte så konstigt, men det känns typ konstigt att det ska vara så svårt. För att vi har ju alltid ätit, men det ser ju annorlunda ut. Men jag tror också att man blir typ så här influerad av typ sociala medier och sånt. Du ser folk som, och jag är säkert en del av problemet också. Du ser folk som är så här vältränade, säger en sak, så gör du det själv. Mm. Och det funkar inte på samma sätt för dig, du vet. Nej, precis. För att du kanske har en annan sammansättning, annan kroppstyp. Och det kan vara 1000 olika anledningar. Och så ser man, du vet, många, jag kan tänka mig, många unga tjejer ser också de här Instagram-modellerna och de är ju liksom så här, har typ inget fett på kroppen, har muskler på rätt ställen och dittan och dattan och då blir du så här, det är svårt att inte jämföra sig. Mm. Och då, det kan också sätta liksom så här, sätta igång de här hjärnspökena som säger till dig att fan, du vet så här, får dig att känna sig dålig.
Men, det är det det gör. Alltså, det är det, ja. På YouTube vet jag ju, det finns ju jättemånga som, ja, men typ så här Victoria's Secret modeller som har lagt upp så här, vad de äter under en dag. Och sen då andra YouTubers som har gjort det en vecka, så äter de ena dagen som den ena modellen och andra dagen som den andra modellen. Okay. Och sen visa typ resultat, vad de har fått, och det sätter jag också. Jag har tittat på sådana där videos, så då blir det så här, så här kanske jag ska äta. Mm. Och så sätter det igång liksom tankar, så det är väldigt mycket med allt. Och, utan att man vet att, du vet, just dem är ju förmodligen VS-modeller på grund av att de föddes långa, slanka och även om de hade ätit en massa skräp, så hade de förmodligen fortfarande haft den kroppsformen. Ja. Det är som när jag var yngre och fick den här ätstörningen som inte blev det för att jag hann fattade tidigt. Mm. Men det var ju för att jag såg ju så här bilder på killar som var riktigt vältränade. Med så här fitness cover magazines och sånt, du vet. Så såg jag killar som var sjukt vältränade, så tänkte jag, så vill jag se ut, du vet. Utan att jag förstod egentligen, okej, han är i en studio, du vet. Han har en professionell fotograf, du vet. Det finns Photoshop så att musklerna poppar mer. Och sen tänkte jag inte på att han kanske bara ser ut så 2-3 dagar om året. Mm. Han går inte runt så varje jävla dag, för det går inte. Det är inte mänskligt. Men det fattar man ju inte där och då. Nej. Utan då tänker man ju bara så här, kan han se ut så hela tiden? Ja, men då vill jag också göra det. Det kan jag också. Men nu vet man ju bättre och det är ju bra att man liksom fattar det och att man upplyser andra om det också. Så att det inte, men kom du på det själv att du höll på att hamna i en ätstörning? Ja, för att jag bara tänkte, fy fan, det här är ju inte rätt beteende, du vet. Det är inte rätt att äta så här kyckling, tonfisk, kvarg endast och sen från ingenstans bara köpa en massa godis och chips och snabbmat och vräka i mig typ 10. Jag kunde vräka i mig 10 000 kalorier på en sittning. Åh, jäklar. Så när jag gjorde det så tänkte jag bara så här i mitt huvud, jag bara, okej, jag kan inte äta så här tråkig mat och sen en kväll ska jag bara smälla 10 000 kalorier och sen dagen efter ska typ vilja spy ut allting för att jag har ångest. Så jag hann sluta med det precis innan. Men jag kan tänka mig att för många händer inte det och så blir det liksom värre. Precis. Det är det som är så tragiskt. Jag typ är glad att jag hade ju mamma när jag var yngre och började äta mindre. Och en period skulle jag äta mindre, en period skulle jag äta mer. För att då var det liksom så här, man skulle ha kurvor och sånt som jag inte är typ född med. Det skulle jag ha. Men har du någon gång fått så här press från sig, typ men omgivningen på något sätt, eftersom du har varit artist, att du måste, men om du ska till exempel ställa upp i Melodifestivalen eller något? Jo, absolut. När jag körde mitt andra år så gjorde vi mina byxor väldigt tajta och det var jag själv som sa, men gör dem lite tajtare liksom, för att jag ville att det skulle sitta tajt. Och då sa de så här, men de bara, men det här är jättetajt nu. Så minsta lilla du går upp så kommer vi kommer inte få på de här då. Och jag bara, nej men det är lugnt. Och så då var jag såhär, jag kommer gå ner ändå. Och då blev det verkligen som en extra push för mig att såhär, nu kan jag inte gå upp i vitt. Nej, nej, exakt. Jag fick ju inte det, för då kunde jag inte ha byxorna. Mm. Men det var ju inte bra att dra in dem så mycket. Och när jag tittar på de byxorna idag så tänker du bara, ja, verkligen. Någon gång la jag upp en video som var för typ, alltså 3-4 år sedan. Men då vet jag att någon kommenterade och frågade typ så här, har du gått upp i vikt? Du ser så rund ut i ansiktet. Och då hade jag gått upp i vikt. Och då, jag tror jag kommenterade någonting så här lite, ja, lite kaxigt tillbaka typ. För att jag låtsades att jag inte brydde mig. Och för att jag ville visa typ unga tjejer att så här, man ska inte bry sig om det. Men det är klart att jag brydde mig. Aha. Det var inte alls kul att höra. Nej. Och det blir ju så, typ, hör man en negativ grej så blir det ju, det cancelar ju typ 20 positiva. Ja, gud ja. Eller hur? Verkligen. Så jag menar, du minns ju det än idag. Mm. Sen dess har du säkert fått 100 stycken så här positiva kommentarer. Mm. Men man kommer inte ihåg det på samma sätt. Men jag tror också så här, vi funkar ju så som människor. Om någon tycker illa om en på något sätt eller säger det, det blir ju fokuset där för att man vill att alla ska tycka om en. Jag tror också, exakt, jag tror tricket ligger i hur du ser på saken. Du vet, du kan ju se på, om någon skriver något taskigt till mig så kan jag ju se det som att, varför skriver den här personen det?
Är det för att de själva kanske har haft en dålig dag? Mm. Är det för att de själva är osäkra på något sätt? Mm. Är de arga över något? Och förmodligen så ligger sanningen i det. Mm. Då vänder man på steken helt plötsligt. Speciellt om man vet att man själv aldrig någonsin har skrivit så till någon. Mm. För jag brukar alltid tänka så här om någon skriver så. Jag bara jag tänker alltid så här. Men vänta nu, jag har aldrig någonsin gått in och kommenterat något negativt till någon. Aldrig någonsin. Varför har jag inte gjort det? För jag gör inte det. Mm. Och då när jag ser om någon annan gör det, då tänker jag så här, okej, men vet du vad? Ja, den människan har ändå inget gemensamt. Nej. Så varför ska jag bry mig? För vi hade ändå aldrig varit vänner, vi hade ändå aldrig klickat. Men det där är så sant. Om jag möter någon på ICA till exempel som är jätteotrevlig. Istället då, det är klart att man blir arg i stunden. De är så jävla otrevliga där. Nej, men så här, det är klart att man blir arg och irriterad, men sen så försöker jag alltid vända på det till att tänka så här, men vad kan ha hänt i den här människans liv som gör att den behövde vara otrevlig på det här sättet? Och det kan ju ha hänt precis vad som helst. Mm. Att så här, just det här, man ska vara snäll mot varje människa man möter, oavsett också så här, hur de bemöter dig. Mm. Så länge man själv har så här lite rent mjöl på sig typ, så det kan ju vara någon närstående har gått bort eller det händer ju saker hela tiden som man inte har någon aning om. Mm. Första gången en gäst äter upp innan mig, vet du det? Va? Typ. Annars brukar jag alltid äta upp och folk brukar alltid kommentera nedanför. Ja, shit, smile, åt upp sin mat. Men jag äter ju ganska långsamt, men nu har ju du ätit ganska långsamt, har du inte det? Eller så var det kanske för jag snackade mycket. Ja, så precis. Förmodligen det. Jag har suttit och bara lyssnat och ätit. Men vad tyckte du, var det nice? Det var så gott. Ja, men det är ju slut här. Ja, jag ser det. Och jag har faktiskt, jag brukar alltid avsluta med 5 snabba och 5 fyll i meningen. Okej. Hamburgare eller pizza? Hamburgare. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Var osynlig tror jag. Varför då? Är det bara för du är lite så här, du vill snoka lite och så? Ja, jag tror det. Och hade du velat gå fram i tiden eller bak? Alltså jag hade ju velat se hur det var innan jag föddes. Eller typ hur det var på 90-talet. Jag föddes i 98, så jag har ju inte fått uppleva det så. Jag kan berätta hur det var. Det var jävligt bra. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket hade du varit? Fågel. Mm, så att du kan flyga. Ja. Om du hade kunnat resa vart som helst i världen, vart hade du åkt? Australien. Mm. Jag vill verkligen åka till Australien. Nej, dit vill jag. Jag följer typ jättemånga, men jag följer några så här influencers därifrån. Och det känns som att de lever i en helt annan värld. Ja, en av mina närmsta vänner, han bor där i Australien faktiskt. Luciano. Okej, vi ska avsluta meningen. Mm. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Min telefon. Det är fan inte bra. Usch, nej. Jag hatar när folk... röker. Mm. Det jag söker hos en partner är... ja, Max. Ja, men det är det jag sökte hos en partner. Ja, det jag sökte. Om jag tänker så här, det jag verkligen tycker om mest med honom, då är det att han är så sprallig, framåt, social. Okay. Det är liksom det som gjorde typ att jag drogs åt honom. Så jag skulle säga det. Så här, men en social människa som gillar och är... men var det det du mitten av rummet, typ. Visste du att du gillade det innan du träffade honom, eller är det någonting som du nu i efterhand? Nej, men det visste jag nog innan att jag... Och bara såhär, jag är inte så då är det kul med någon som är så. Ja, jag kan tänka mig, exakt, jag kan tänka mig, om man är väldigt, väldigt typ så här hyped, vill man kanske ha någon som grundar en lite, om man är väldigt lugn, vill man ha någon som kanske är energisk och så vidare. Ja. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst, så hade jag jobbat med... barn. Är det inte musik? Nej, jo, jaha. Jag trodde det måste vara något annat. Nej, det kan vara vad som helst. Jaha, alltså. Ja, men då är det ju musik såklart. Jag trodde verkligen att det var något annat. Jag förstod att du missuppfattade frågan och tänkte så länge. Jag bara, gillar hon inte det hon gör? Eller vad är det? Om jag fick äta middag med vem som helst, levande eller död, så hade jag ätit middag med... Ariana Grande. Mm. Alltså, jag älskar henne. Ja. Jag skulle lätt vilja sitta och... Jag har hört något rykte om att hon är lite otrevlig. Är det sant? Tror du det är sant? Jag vet inte. Alltså jag har ju träffat henne en gång. Ja, du har det. Under Idol. Och det var alltså det värsta minnet jag har någonsin.
För att när vi sjöng med henne så fick jag en sån här liksom kråka, en voice crack. Och det var ju, alltså, det där var så hemskt, usch. Och jag kom ut därifrån och nästan började grina. För det var ju så här, jag var typ den enda som visste vem hon var. Och jag bara, oh my god, vi ska få sjunga med Ariana Grande. Alltså, när var det här? Under Idol. Aha, så det var, då var hon ju känd men inte nej, riktigt hon var inte, super. Precis, inte som hon är nu. Så jag skulle lätt vilja, var det middag? Ja. Jag skulle vilja äta middag med henne och bara... Och testa igen, ja, precis. Igen. Få en liten revansch. Ja. För att alltså, det är typ någonting som är så här, hur kunde det gå så fruktansvärt dåligt? Alltså vad typiskt, just den dagen av alla dagar. Nej, det var, nej, usch. Och alla när jag kom ner därifrån bara titta på mig som att så här, åh, hon är inte glad nu. Ja, oh, vad segt. Ja, men jag hoppas att du får den möjligheten igen. Ja. Det kommer du säkert få, någon gång måste det hända. Eller hur? Jag tycker det. Ja, jag tycker också det. Men det har varit jävligt kul att ha dig här. Jättekul. Och jag hoppas du gillar maten. Nej, men det är älskad mat. Det här kommer jag laga. Jag vill laga det här nu. Ikväll? Ja. Ja, men vad nice. För alla som tittar, de hittar dig på Instagram. Och vi kan länka till IG:n här nedanför. Och för alla er som vill ta er träning till nästa nivå, hittar ni också länken här nedanför trainingsmile.com. Och jag vill säga tack för att ni hängde med oss den här gången. Tack så mycket. Ta hand om varandra. Ha det bäst. Puss och kram. Hej då. Ciao.